Mobil säkerhet och management på Windows Phone, en säkrare telefon. Johan Berlin, Microsoft. Johan Berlin, det är jag. Tekniskt säljstöd för Windows-klientplattformen. Det har inte så mycket med mobiltelefon att göra egentligen, eller hur? Men jag hade passet innan här också om device management med hjälp av Configuration Manager och System Center. Vi har den här diskussionen väldigt ofta med våra kunder att de här mobila enheterna vi har, oron för dem är väldigt stor ute i organisationer och företag. Man undrar liksom, shit, vi skickar ut företagsdata information på en pryl som användaren kan tappa hur lätt som helst. Vi har ingen riktig koll på den. Vad finns det för någonting installerat och så vidare? Vad händer med den här telefonen efter att vi har skickat ut den? Ja, det är två sidor utav det. Det ena är ju management. Det andra är ju hur telefonen faktiskt reagerar i en sån här värld. Hur är telefonen byggd för att klara det moderna livet där ute? Jag vet inte. Jag tänkte köra en liten sån här handuppräckning. Hur många här kör Windows Phone 7.5? Ja, det är ganska många. Lite funderingen var ifall jag skulle köra någon demo av den och visa lite grann vad man faktiskt kan göra med Windows Phone 7.5 innan vi kommer igång och faktiskt tittar under huven lite grann hur det funkar. Men det vi gör i Windows Phone 7.5, om vi tar det rent generellt, ja, det är ju det att vi försöker lyfta fram applikationer, att göra applikationer intelligentare och smartare och integrera bättre med användaren. Att sätta användaren i fokus. Och ni har ju kört här under Tech Day, så har ni sett både sessioner kanske om Windows 8 utveckling och så vidare. Ja, metrogränssnittet, samma i telefonen, samma som i Windows 8. Vi känner igen oss. Det är de här live tiles och så vidare. Det är, tanken är att sätta användaren i fokus, och det användaren gör är det viktiga. Det användaren ska göra med enheten är det viktiga. När det gäller Windows Phone, ja, nytt sätt, eller bättre sätt att kunna kommunicera med omvärlden. Vi pratar om att kunna koppla ihop då olika sociala grupper, Facebook och så vidare. Våra exchange-konton självklart, kunna ha live-konton, kunna ha alltihopa det här i en och samma enhet. Det är både fantastiskt roligt att man kan göra det, men det är också lite läskigt för den som IT-administratör. Ja, men du, nu har användaren all den här informationen i sin enhet. Vad gör de med den, och hur ser vi till att inte informationen läcker iväg och så vidare? Det är en intressant fråga. Sen är just det här möjligheterna vi har i telefonen. Ni som kör Windows Phone 7.5, ja, ni vet att man kan pinna applikationer och man kan göra massa saker direkt på startskärmen. Och att browsa i mobilen också. Det är också en sån här sak. Ja, men vi vill att det ska vara så bra och möjlig browsingupplevelse som det bara går att ha. Sidor ska se snygga ut, det ska vara vackert och det ska vara lätt att skriva applikationer emot det. Men å andra sidan så funderar vi, vänta nu, hur blir det här ur ett säkerhetsperspektiv? Hur är det att gå mot sin internetbank? Kan jag lita på det? Vad händer med informationen? Kan det läcka och så vidare? Hur kan vi isolera ut det här? Jag tänkte köra en demo på telefonen. Är det någon som protesterar eller är det för sent på dagen? Ska se om jag får igång. Vi har några sådana här demotelefoner från oss som är lite spännande. Hårdvaran, de här är lite intressanta. De har inte designat den här porten helt okej, okay, så att man kan sätta en kabel åt vilket håll som helst. Det blir intressant efter ett tag, kan jag säga. Så det går. Man måste köra för att kunna få, för ur ett säkerhetsperspektiv då, så kanske ni undrar, kan man verkligen göra så att man kan få video ut ifrån en Windows Phone? Och jag ska visa vad jag har på min skärm. Så, är ni med? Tanken var då att jag via USB-kabeln skulle kunna få video ut så att man kunde se på datorn. Ja, det är så säkert så det går inte att göra. Ja, ni får leva utan demo. Det blir ett lite kortare session den här gången. Men jag hade tänkt visa i alla fall hur gränssnittet och det ser ut. Jag flippar runt på mina skärmar lite.
tittar vi tillbaka. Men då skippar vi demobiten och så hoppar vi direkt över det vi är intresserade av, det som därför vi är här. Vi kollar lite grann under huven och hur vi har tänkt när vi har designat den här. Windows Phone 7 och 7.5. Vi från Microsoft har varit väldigt noggranna med hur vi specificerar vår hårdvaran och hur de här telefonerna ska se ut. Vi från Microsoft tillverkar inte egna telefoner, utan OEM gör det åt oss. Men kraven på telefonen och kravspecken som vi har är väldigt, väldigt detaljerad. De har ett utrymme att kunna designa om hur, vilken färg det ska vara på den, hur den ska se ut så att man ska kunna ha en personlig enhet. Ni som har sett Nokia Lumia 800, riktigt snygg, trevlig device. Det finns utställning här uppe att kika på också. Men det finns också andra typer av designmönster som Elgen vi har till exempel. Så vi ger en väldigt stor frihet i hur telefonen designas. Så det gör det att det ska vara enkelt och ni som delar ut den här organisationen kan ju låta användaren välja vilken typ av enhet de ska köra på. Vill de ha en LG eller Nokia eller vad ni organisationen eller företaget har för policy, så kan ni köpa en sån telefon utav den stilen som passar er. Men att veta det att allting i telefonen egentligen under huven är väldigt, väldigt lika. Vi har en upplösning. Vi har samma typ av input på telefonen. Ja, vi kan för prestandan vi har, upplevelsen vi har i telefonen ska vara konsekvent. Oavsett vilken typ av Windows Phone 7.5 ni köper så ska det vara likadant. Så att, och det här är också en bit av den här säkerheten och management. För det är en fråga som, ja, men jag vill ha en blå telefon eller jag vill ha en grön telefon. Att, hur kan ni då säga, ja, men det är okej, köp en sån. Det är schysst, du får göra det. För ni vet det att alla har samma grundförutsättningar. Hur ser telefonen ut då? Ja, vi har ju den här hårdvarugrunden och i botten av telefonen så har vi kernelfunktionaliteten. Och här skriver också då våra OEM och de som tillverkar telefonen, drivers och så vidare, för att integrera telefonen mot hårdvaran. Ovanpå det så har vi våran applikationsmodell, GUI-modell, våra kopplingar mot molnet och så vidare. Och sen det framework som ni har möjlighet att skriva applikationer eller ladda applikationer i. Så att vi börjar med att säkra nerifrån och upp. Och vi har då möjlighet att kunna styra väldigt noggrant vad applikationer kan och får göra i det här topplagret. Och möjligheten, om ni inte har tittat på att koda mot Windows Phone 7.5, ja, man kan skriva XNA, man kan skriva Silverlight, HTML, JavaScript går att exekvera direkt på telefonen. Vi kommer att komma tillbaka till den här applikationsmodellen och hur den fungerar med att isolera applikationer och så vidare. Men först kikar vi lite grann på en telefon. Vad är det för någonting vad är det som gör en telefon säker? Ja, den skyddar att data inte försvinner. I de scenarion vi pratade om, att inte skadlig kod faktiskt får köra på enheten. Vi ser till att den är managerad och schysst och att vi kan faktiskt kolla med policies att telefonen uppfyller organisationens standard. Vi gör det via Active Sync, jag återkommer lite mer till det senare. Och att det är en plattform man kan lita på. Kan vi skriva line of business-applikationer, rulla ut det på den här telefonen och vara säkra på det, att företagsorganisationens information inte läcker vidare. Den sliden var inte så. Ja, jag tog med den här sliden, för den här är ganska, det här är en gammal slide. Den här kommer egentligen från våran Windows Mobile 6 och Mobile 6.5 sida om information om den. Kan Microsoft någonting om hot på mobiltelefoner? Ja, det kan vi absolut. Vi har varit med i det här gamet väldigt, väldigt länge. Vi har identifierat alla de här områdena som vi pratade om. Vi vet om det här, att det finns en risk att man tappar sin enhet självklart. Vi vet att vi behöver skydda telefonen mot skadlig kod. Vi behöver se till att säkra att länken mellan telefonen och era servrar, att den är schysst mellan era telefoner och de banktjänster eller vad det nu är för backendtjänster ni behöver i molnet. Och vi behöver också kunna skydda de servrar ni har internt så att de här protokollen och det som ni använder från telefonen verkligen är säkra. Så att allting det här har egentligen med säkerhet i mobilen att göra. Inte bara den säkerhet som faktiskt finns på devicen här ute, utan vilka säkerhetsfunktioner kan den använda och vad kan ni slå på er serversida som gör att telefonen och hela upplevelsen är säker. Vi har skrivit alltihopa det här och använt Security Deployment
Development Lifecycle, eller SDL, för att göra allting i vår mobil. Så det, tanken är från start till mål att skriva och koda en mobiltelefon som verkligen är så säker som vi bara kan tänka oss. Och det är just att skriva så säkert som möjligt, ja, för då har vi inte att skriva en Enterprise Ready redan från start. Så när den kommer ut ur kartongen, ja, då ska den vara Enterprise-färdig. Man ska inte behöva installera massa andra programvara ovanpå telefonen för att göra den säker. Den ska vara säker direkt ur kartong, och det är det som är tanken. Ja, så vi ska kika lite grann mer under huven. Vi ska titta på att hur man kan skydda data som finns på telefonen. Vi ska titta hur man kan skydda sig mot skadlig kod. Vi ska titta hur vi kan kontrollera accessen till data och till telefonen. Och vi ska också titta på hur man kan skriva säkrare business-applikationer för telefonen. Så att Windows Phone, hur skyddar den data mot där data ligger på telefonen? Ja, målet det är ju det att det som är konfidentiellt och det som är organisationens och företagets egendom, ja, det ska inte få fötter att komma iväg. Kontaktuppgifter och så vidare. Vad brukar man göra då? Vad gör de andra spelarna i branschen? Ja, man brukar låsa enheter, man brukar tillåta remote wipe, och vi ser till att kryptera data. Så hur funkar Windows Phone? Ja, first line of defense. Det är självklart att man måste ha en PIN. Vi stöder att man har PIN med siffror eller PIN med siffror och bokstäver. Så att här kan ni ställa att ha en högre säkerhet. Vi vet ju att det finns för om man har PIN med siffror, så vet vi att det går väldigt, väldigt fort att cracka med brute force metod på konkurrenters plattformar. Vi har sett att det om ni går ut på YouTube och blir riktigt rädda och äger någon icke-Microsoft-mobil, så finns det videos på de som knäcker dem på mellan 20 och 40 minuter, så kommer man in i mobiltelefon och kan veta pinnen. Och det är lite skrämmande. Så att där finns det möjlighet att lägga till och ha mer komplicerade, alltså pin och lösenord, ifall ni har det typen av behovet. De policyerna kan vi sätta med Active Sync. Så att i Windows Phone 7.5 så har vi en policyhanterare som tar hand om det här på ett säkert sätt. Talar om för Exchange-servern att ja, jag är säkrad, jag uppfyller kraven. Och då kan vi också veta på serversidan. Så vi behöver inte installera någon speciell management-kontroll för att göra det. Det är en funktion i telefonen. Så att vi har också då möjlighet att via Active Sync-protokollet kunna wipa telefonen om den skulle försvinna eller få fötter. Så att där, first line of defense, kunna låsa den och wipa den. Nästa steg det är ju att data som finns på telefonen också ska vara skyddat. Vi använder här en speciell metod. Vi har delar av operativsystemet ligger i ett flashram i telefonen som är inbyggt i telefonen, och resten av operativsystemet ligger på ett SD-kort. Så att när vi installerar telefonen så gifter vi ihop det interna minnet med SD-kortet, och vi kommer att låsa SD-kortet med hjälp av SD-kort. Det finns en speciell funktion i, eller en standard för SD-kort, att pära ett kort mot en specifik enhet. Så att i och med det här så gör det att de SD-kort som faktiskt sitter i, som ger er de här 16 eller 32 gigabyte eller vad man nu har i sin telefon, det kortet går bara att läsa i den här enheten. Eller för den som har den här 128 bitars nyckeln. Och vill ni veta mer om det här så finns det, om ni surfar in på den communityn som har hand om SD-kort. Där finns det väl dokumenterat över hur den här algoritmen och hur det här fungerar. Och tanken med det då, det är ju att datat är ju faktiskt inte krypterat, men det är skyddat på ett sådant sätt att det går inte att få ut ur enheten på något sätt, förutom att ha den här 128 bitars nyckeln. Och en annan sak är, hur kan vi interagera med telefonen? Hur skickar vi data till och från den här? Ja, vi stöder enbart att kunna synkronisera data över nätet. Antingen då via Exchange, Active Sync-protokollet, kunna synka mail och så vidare. Och där kan vi då styra och strypa trafiken. Vi stöder att kunna synka sånt som är okej att synka, det vill säga film och musik och bilder och sånt. Det kan vi synka direkt via kabel eller till en PC. Men vi kan inte synka dokument och så vidare. Så att dokument och det som finns på telefonen går bara att skicka över wifi eller över trådlöst nät. Eller ja, det är bara så man kan få ut det ur telefonen. Det går inte att koppla in en kabel och kopiera ut det som man kan göra under många andra devices. Ett annat stöd som vi har i telefonen direkt ur kartong, det är
IRM. För ett stort problem är ju det här att vi har krypterat kanske enheten. Vi har krypterat länken mellan enheten och servern. Men användaren, han är ju den svaga länken, eller hur? I de flesta fall så är det ju så. Data försvinner iväg därför att användaren gör någonting dumt. Det kan vara hur säkert som helst. Vi kan ha världens säkraste lösning. Men om användaren har möjlighet att bara, ah, men det här mejlet, det tar jag och så skickar jag det vidare. Ja, men vänta nu. Det var ju hemligt det här. Ja, men jag via Gmail eller Hotmail eller vad man nu har för någonting. Ja, men jag drog iväg det här mejlet. Okej, okay, det ska man inte kunna göra. Windows Phone 7.5 stöder IRM, alltså RMS-skydda dokument. Att man redan på serversidan kan sätta upp transportregler och så vidare. Att om man utvecklar säker e-post, ja, då kan du bara göra det som serversidan har definierat upp att det här får du göra med e-postmeddelandet. Och det här är då samma typ av funktionalitet som finns i Exchange-servern, i Office-paketet, stora fulla Office. Och vi stöder det här för alla typer av Office-dokument. Så att skickar man ett RMS-skyddat eller IRM-skyddat dokument till telefonen så kan den öppna det och läsa det. Jag hade tänkt dema det här och visa det, att jag faktiskt hade skickat ett skyddat mejl till mig själv då, och där man faktiskt kan öppna och se mejlet på telefonen, men jag kan inte skicka det vidare till något. Jag kan bara läsa det på den här enheten. Och det är ett betydligt säkrare sätt att hantera sitt data, att säkra det redan i serverhallen. För den som är lite tekniskt lagd, så det som krävs för att få det här att fungera då, ja, det är att vi använder Exchange 2010 Service Pack 1 och att vi har ADRMS installerat i miljön. Så att det är det som behövs. Det här är en extra kalllicens från Microsoft för att kunna köra RMS. Så det här är en tilläggsfunktionalitet. Till, så att det här är ingenting som kommer out of the box, utan det här är någonting som man köper till då, om man vill öka sin säkerhet. Och det är egentligen, som jag sa, egentligen inte en funktion i telefonen i sig. Det här är inte utvecklat för Windows Phone. Det här är utvecklat för den mobila plattformen, att med just e-postsystemen då, med Outlook och Exchange. Så vi har bara utökat funktionaliteten till Windows Phone 7.5 med jättemöjligheten där. Om vi tittar lite närmare på de policies vi kan sätta på telefonen som telefonen respekterar. Det finns otroligt många Exchange Active Sync policies man kan slå på och av. Men det här är i alla fall de policies som telefonen stöder out of the box, som vi kan mäta och testa. Ja, device wipe. Hur många gånger kan jag försöka med PIN innan vi wipar telefonen automatiskt? Vilken typ av password complexity kräver vi och så vidare? Ja, det stöder vi rakt av. Så det här kan ni ha när ni kommer hem kanske, titta på sliden och se vad det är för vilket typ av skydd vi har. Om vi tittar på malware, hur skyddar vi telefonen mot att skadlig kod inte kommer ner och snurrar på den? Ja, sättet man löser det på, självklart, det är att certifiera applikationer och att ha någon form av antivirustjänst på enheten. Det är den vanligaste man brukar göra. Vad gör vi på Windows Phone 7.5? En sak, det är det att det är bara managed code. Jag vet inte om ni såg det i början. Det var XNA, Silverlight eller HTML eller JavaScript som kunde köra på telefonen. Det gör det att vi kan maskinellt kolla kod innan det ens hamnar på enheten, att den inte gör någonting som är potentiellt farligt. Vi har application sandboxing, vilket gör att applikationer, de snurrar i sitt eget säkerhetsområde. Så fort den här processen i telefonen som är en applikation startar, så definierar den upp vilka rättigheter, vilken access den har, och den snurrar helt och hållet i sin egen bubbla. Andra processer kan inte komma åt minnet eller lokalt storage. Så att vi styr också mycket över det, att vi kan ge tillstånd till applikationsutvecklare att kunna exekvera applikationer i bakgrunden. Men för att göra det så krävs det extra tillstånd från oss att kunna göra det. Vi kan vara väldigt noggranna och granulära i vilken typ av rättigheter vi ger den som har utvecklat applikationen att snurra på telefonen. Microsoft styr det. Det är hur applikationen är signerad som avgör vilken typ av rättigheter man har. Om vi tittar på Internet Explorer, så den kör också i förstås självklart i sin egen sandbox. Där kan man också bara komma åt de funktioner i operativsystemet som vi har exponerat mot Internet Explorer. Vi kör med absolut de lägsta
tillgängliga och möjliga rättigheter som går att göra. Vi har öppnat upp så att man via Internet Explorer kan komma åt funktioner i telefonen, men det är väl definierat. Där kan ni se. Det är inte möjligt att se andra applikationer eller plocka ut data och sen skicka vidare. Någon sån möjlighet finns inte inifrån Internet Explorer. En annan sätt, och vi tänkte jag komma tillbaka till, det är det att vi skyddar applikationer och telefoner mot skadlig kod genom att vi inte tillåter sideloading. Sideloading är ju är väldigt bra i vissa scenarion, men det är också väldigt farligt, för man vet ju aldrig riktigt vad är det för någon applikation som användare laddar på. Det här är ett ganska stort problem på några av våra konkurrenters plattformar, att användare kan installera i princip vad som helst från vilken källa som helst. Vi har styrt det så att man bara kan ha applikationer och distribuera dem via våran marketplace. Så att det gör ju också det att en utvecklare som utvecklar en applikation för Windows Phone, ja, han måste utveckla ett välkänt managed code-verktyg. Han måste ladda upp den till våran tjänst. Vi kan kontrollera koden innan vi publicerar ut den och gör den tillgänglig för en breda massan. Om vi tittar på uppdateringar och den typen av funktionalitet, ja, det är också styrt utav Microsoft över vilka typer av uppdateringar det är som ska komma. Våra OEM tillhandahåller uppdateringarna och vi kan bara uppdatera telefonen via att koppla in en kabel och uppdatera den i den nuvarande releasen. Och det finns också möjlighet, om det skulle dyka upp någonting, att kunna pusha ut uppdateringar till telefonen och få den att installera det ögonblickligen om vi skulle hitta några kritiska hål, eller när vi hittar några kritiska hål. För så, man kan ju aldrig säga att någonting är säkert för evigt, utan nya saker kommer ju att komma fram. Men vi har möjlighet att kunna göra det här. Och det här gör ju det att behovet av att ha en anti-malware-lösning på telefonen som hela tiden scannar efter skadlig kod det är inte lika stort behov för det då. Så att, hur ger vi då access till att komma åt information som inte då som ligger på företagets nät eller organisationens nätverk? Några vanliga fall är att man har någon form av VPN-lösning i sina mobila enheter. Brukar ni köra det? Det vi försöker göra, det är att styra det mot att vi har mer standardiserade lösningar att koppla upp sig via HTTP eller HTTPS för att autentisera sig. För det gör ju det möjligheten att vi kan då ha standard autentisering med SSL-protokoll och 128 bitars kryptering och så vidare. 256 till och med om man vill kryptering mot Exchange, SharePoint, Lync och den typen av tjänster. Vi har också möjlighet att kunna koppla upp oss via Microsoft UAG-server för att ge access till det interna nätet. Så att, behöver man ha tillgång till en SharePoint-sajt som står på interna nätet, ja, då kan Windows Phone 7.5 koppla upp sig via UAG. Och via UAG kan avgöra, ska telefonen få access eller inte och vad ska den få se? Och styra det centralt. Vi stöder NTLM för autentisering. Vi stöder förstås de vanligaste standarderna för Wi-Fi, att man behöver ha en säker uppkoppling, att man behöver ange annan lösenord, eller vi har möjlighet att ange en annan lösenord på Wi-Fi-uppsättningar. Och vi har också då försökt lösa ett problemområde, och det är det här med Bluetooth. Att många enheter där ute kan upplevas lite läskiga, och vi har sett i många fall att Bluetooth-stacken kan vara en riskfaktor. Så att det här är ett av de områden där vi har fokuserat väldigt, väldigt mycket och lagt developer-resurser på att lösa det problemet. Att bara säkra, eller att vi inte tillåter vilka Bluetooth-anslutningar som helst och så vidare. Så företagsapplikationer. Ja, hur kan man se till att säkra dem på bästa möjliga sätt? Ja, förstås självklart att kunna ytterligare kryptera data, kryptera inom applikationen, autentisera, kontrollera distributionen av applikationer och så vidare. Det är viktigt. Så att det vi pratade om tidigare, ja, det är det här att även line of business-applikationer som ni skriver själva eller som tillhandahålls till er, ja, de snurrar i den här under storage isolation och under sandboxing. Så att de applikationerna kommer inte åt någonting annat. Vi har också möjlighet att skydda data i den här genom kryptering via vårt krypto-API. Jag fick från Johan Lindfors, körde ett pass tidigare idag.
Då lovade han att skicka lite kod till mig. Ni ska bara få se hur många rader kod det behövs för att krypta data i Windows Phone 7.5. Det är väldigt enkelt. Han har skrivit 7 rader där, och det är med ett kommenteringsfält för att kunna kryptera data. Lika många rader för att kunna avkryptera det. Jag är ingen utvecklare, så jag vågar inte ge mig in på att försöka förklara eller någonting så här om det här. Men det är förhållandevis enkelt att kunna få en säker krypteringslösning och beprövad en krypteringslösning på plats i sina line of business-applikationer via Windows Phone 7.5. En annan sak är ju att kunna skydda sina applikationer. Ja, man kan ladda upp applikationer på våran marketplace och ha dem helt dolda. Och det här kan ju vara intressant, för många undrar, ja, men hur distribuerar vi ut våra line of business-applikationer till slutanvändarna om vi inte kan sideloada dem? Ja, vi har möjlighet här att kunna skicka en länk via ett sms eller via ett e-postmeddelande till en slutanvändare och säga gå hit, ladda hem applikationen och installera den. Den applikationen går inte att söka efter och den går inte att hitta på vår marketplace utan den här deep-linken. Så att det är ett alldeles utomordentligt sätt att kunna få ut det. Vi kan tyvärr inte trycka ut applikationen till Windows Phone 7.5 för att just av de här säkerhetsskälen, vi vill inte ha någon management-agent på den. Så därför så tillåter vi inte det då. Men vi kan ge användaren möjlighet att installera själv. Och att vi har möjlighet att dölja line of business-applikationer. Så att er egen organisation eller företagsapplikationer kan ligga där, men de exponeras inte för andra än de på företaget. När vi pratar om applikationer så är det alla applikationer i Windows Phone 7.5 signeras. Och de måste ha en valid licens för att telefonen överhuvudtaget ska ladda hem den och exekvera den. Telefonen kommer att kontrollera att applikationen verkligen är schysst. Varje gång applikationen startar så kikar vi på det här, att är den här applikationen fortfarande okej? Så vi från Microsoft kan gå in och rycka och säga nej, men den här applikationen, den slutar fungera nu, och så gör den det. Så att vi har full kontroll över det här. Så det går att sätta centrala policies för det. Vi har också väldigt mycket i hur man skriver applikationerna, för att många applikationer som finns där ute hoggar ju telefonen och tar över den mer eller mindre. Alla andra applikationer på telefonen blir lidande av att den här ligger på. Vi har gjort väldigt mycket under huven i vårt framework för att se till att telefonen ska flyta på, så att funktioner som att ringa, skicka sms, mejla och allt sånt ska fungera även om man har en line of business-applikation på och så vidare. Och att vi också försöker dela ut resurserna på bästa möjliga sätt. Hoppade så snabbt. Ja, så det här är lite grann det jag pratade om. Att när man rullar ut en applikation till en telefon, ja, då är det 2 bitar egentligen vi rullar ut. Vi rullar ut själva de filer som utgör själva applikationen, men vi har också en definition av vad applikationen kan och inte kan göra på telefonen. Och det är via den definitionen, och den syns också om ni går till Microsoft Store och tittar på applikationerna, där är det uppdefinierat vad applikationen får göra, vad den får interagera med. Får den använda kameran? Får den inte det? Får den dela data? Vill den komma åt musikhubben? Vill den komma åt people-hubben? Vad vill applikationen göra? Och ni kan väldigt lätt, användaren kan väldigt enkelt se vilka rättigheter applikationen har. Och när vi installerar applikationen på enheten så kommer vi att tvinga in det här policysetet på mobilen. Så att den kommer bara att tillåta att om det skulle vara någonting i den här koden som försöker göra någonting utanför vad den faktiskt får göra, så kommer vi inte att tillåta det då, även lokalt på mobilen. Om vi tittar lite grann på säkerhetsmodellen i telefonen, så det vi ser högst upp, den här säkerhetsmodellen är lite upp och ner. Den med mest rättigheter är högst upp här, så Trusted Computing Base eller TCB. Ja, det är där alla drivers för drivrutiner och så vidare ligger. Där uppe är ju Microsofts kernel och allting sånt. Den snurrar i det säkerhetsmodet. När det gäller också OEM-drivrutiner snurrar där i då. När det gäller de andra rättigheterna, de andra chambersna som vi automatiskt får på telefonen, så är det de som är elevated rights.
den chambern, den säkerhetsmodellen, det är för sådana applikationer som finns som följer med telefonen när man köper den. De som är in phone applications, de snurrar under elevated rights. Nej, sorry. De snurrar under standard rights, gör de. Elevated rights, det är för tjänster och sånt som OEM skriver i telefonen. Sorry. Applikationer som man laddar hem över från internet eller från våran store, de snurrar i de flesta fall under least privileged chamber. Och där är det en dynamisk där vi då allokerar rättigheter eller ger rättigheter till applikationen baserat på precis de capabilities som den behöver. Så att om vi summerar lite grann om storen. Microsoft tittar på alla applikationer innan de görs tillgängliga för slutanvändare. Vi gör kodanalys på dem. Vi gör att man kan inte sideloada applikationer via andra ställen via storen. Och att vi kan då via storen kontrollera om applikationen ska vara fri eller om den ska vara någonting man tar betalt för. Och det här kanske riktar sig mest till er som är utvecklare, att vår modell för hur vi tar betalt, och det är en helt eget pass kanske att prata om. En annan sak, här hade jag faktiskt velat köra ett demo, HTML5. Ja, telefonen stödjer ju det i browsern. Att det är ju ett nytt sätt det är ett sätt att distribuera applikationer till telefonen och faktiskt kunna via browsern även interagera med enheten. För er som har Windows Phone 7.5, prova att gå in på beat.no, det är en musiksajt, och se att prova att spela musik. Så kommer ni se att ni kan både stoppa och starta musiken via de vanliga inbyggda Windows Phone 7.5-kontrollerna. Så vi har möjlighet att via kontrollerat sätt kunna ge även HTML5-kod access till hårdvaran om vi litar på den. Om vi kikar lite grann hur ni kan skriva HTML5 applikationer. Ja, det här är de funktioner vi stöder. Nu som sagt, jag är ingen utvecklare. Jag vågar inte ge mig in på att försöka förklara det här. Jag har mest med den här sliden för att ni ska kunna se vad som finns och vad som finns tillgängligt. Om vi tittar på tredjepartsleverantörer som har tagit det här med applikationer och kunnat säkra upp dem och gjort någonting utav det, så är Good for Enterprise för Windows är ett sånt exempel. De här skapar upp en helt sandboxad lösning på mobiltelefonen där allt data i den är krypterat. Så att här kan ni se företaget eller organisationens data finns helt och hållet i den här krypterade och sandboxade applikationen. Här kan man distribuera ut sånt som kontakter, e-postmeddelanden och allting sånt. Vill man wipa det, ja, då wipar man bara den här applikationen. Man behöver inte wipa resten av användarens mobil. Det är ruskigt snyggt ur ett synvinkel, och det är trevligt, kanske tilltalande ur ett säkerhetsperspektiv. Ur användarperspektiv kanske är det verkligen det här ni behöver, och det tycker jag ni ska fundera över. I många fall så för de flesta organisationer och företag så tror jag att en lösning där man använder de inbyggda funktionerna med den inbyggda mailen, den inbyggda dokumenthanteringen är good enough. Framförallt om ni adderar RMS-skydd eller IRM-skydd på era e-postmeddelande och dokument. Då har ni kommit väldigt, väldigt långt. Det här är för den som är riktigt paranoid, men ni har möjligheten att verkligen köra det här. Och deras lösning fungerar även på andra typer av mobiltelefon. Det är inte bara en lösning för Windows Mobile, ska jag säga då. Ja, så att vi har gått igenom telefonen. Vi har inte kört något demo. Men tanken med Windows Phone 7.5, det är att det ni ska ha med er är att vi har skrivit den för att man ska, när man plockar upp den ur kartongen, ska den vara så säker som möjligt. Och att de applikationer ni installerar och kör, ni ska kunna känna er säkra och trygga med att kunna köra dem. För er som är IT Pros så finns det väldigt mycket dokumentation om hur säkerhetsmodellen ser ut. Det finns, om ni går till de här länkarna, så finns det artiklar och det finns serier på djuplodande på hur vår chambermodell ser ut och hur det fungerar, hur man skriver kod mot den och hur också den här certifikatshantering och så vidare sånt fungerar i telefonen. Så det här är ett bra ställe att gå till och få mer information. Det var egentligen allt det jag tänkte säga om Windows Phone 7.5 för idag.